Dag och natt tillverkar man produkter i fabriker. Dag och natt sprids det också föroreningar ut i naturen. Det är ett globalt problem som gäller alla. Vi kan inte isolera miljöproblemen. Pengar spelar också här en viktig roll. Vi kan införa ny miljövänlig teknologi och vi kan påverka lagstiftningen. Men ju mer vi själva vill ha av förnödenheter och service, desto mer förorenas jorden. Det är dags att säga stopp.